Då ska vi se. Vad står kvadraten och triangeln för? Eh, om vi tittar på det här så ser ju det här ut som det är någonting som handlar om konjugatregeln. Och då borde det vara x plus tre här och så sen x minus 3. Så triangeln här. Det borde vara en trea här. Och i den här parentesen så borde det vara 3 i kvadrat, alltså 9. Så i kvadraten så borde det vara 9. Så där har vi vad som ska vara istället för kvadrat och triangel.